VirtualBox är ju programvaran som vi använder för att hantera våra virtuella maskiner. Vi har i kursen hittills skrapat lite på ytan vad VirtualBox kan göra. Jag tycker vi kan ta och titta på några grejer till som VirtualBox kan hjälpa till med. Vi har ju hittills använt VirtualBox för att mer eller mindre bara installera en virtuell maskin, vilket är naturligtvis huvudpoängen med att använda sig av VirtualBox. Men mellan hosten och gästen, alltså datorn, den fysiska och den virtuella datorn som vi har skapat, så kan man då göra många, många fler saker naturligtvis. Vi kan hantera USB-enheter i datorn, den virtuella datorn. Vi kan dela mappar mellan host och gäst. Vi kan dela clipboard, det vill säga om du i din fysiska dator trycker Ctrl-C på någonting så kan du Ctrl-V in det på din virtuella maskin. En av de sakerna man är ute efter är ju naturligtvis att få bättre prestanda på sin dator. Det finns en del olika sätt man kan göra för att få bättre prestanda. Ofta väljer man ju att låta storleken på diskar vara dynamiska. Då kan ju innehållet växa upp väldigt mycket. Prestandamässigt är det faktiskt bättre att göra tvärtom. Att på förhand bestämma hur stor en hårddisk ska vara och ge en fix storlek på hårddisken. Det ger lite prestandaskillnad. När du allokerar hur mycket minne, hur mycket RAM-minne, hur mycket processorkraft och hur många processorkärnor som din virtuella maskin ska ha, där finns det också en del saker man kan tänka på för att lägga en balans på ett bra nivå, för att till exempel med RAM-minnet inte allokera för mycket och definitivt inte för lite helt enkelt. Det finns en programvara som följer med som heter Guest Editions. Guest Editions gör lagret mellan den fysiska och den virtuella maskinen avsevärt mindre och låter kommunikation mellan den virtuella maskinen och den fysiska i många fall kommunicera direkt med hårdvaran. Speciellt stor skillnad gör det här om man i sin virtuella maskin vill använda till exempel ett grafiktungt program. Låt oss säga att du vill spela ett spel på din virtuella maskin. Du har ett spel som bara fungerar under dra till med Windows. Du sitter med en Mac-dator och har en virtuell maskin igång. I det fallet så kan du definitivt installera Guest Editions för att få upp grafikprestandan. För att låta din virtuella maskin kommunicera direkt med ditt fysiska grafikkort istället för att gå igenom vägen genom VirtualBox för att översätta det hela till en grafikinstruktion. Så vad det gäller sådana saker så finns det mycket med Guest Editions som kan hjälpa till. Vi kan hantera WordPress, eller förlåt, vi kan hantera VirtualBox. Nu sa jag jättefel. Vi kan hantera VirtualBox på flera olika sätt. Om vi tittar på en sån här bild igen så har vi ju längst ner i den här bilden har vi våran virtualiserare. Längre upp så kan vi då kommunicera med hjälp av vår virtuella maskin på flera olika sätt. Vi har ett API som vi använder oss av för kommunikationen mellan programvara och virtualiseringsmaskinen i sig. Vi har stött på hur vi kan använda det grafiska interfacet, det vill säga programmet VirtualBox för att kommunicera med våra virtuella maskiner eller vår virtuella maskin om vi bara har en. Det finns andra sätt också. Via kommandoraden kan vi använda ett kommando som heter VBox Manage för att hantera allting som vi kan göra i det grafiska gränssnittet. Det finns faktiskt dessutom ett webb-API som vi kan använda oss om att
Det vi helt sonika gör är att vi via ett webbgränssnitt på en annan dator kan skicka kommandon genom det här API:t för att via remote exempelvis tillåta mer RAM-minne eller ändra antalet hårddiskar eller vad det nu kan vara som vi vill göra med vår virtuella maskin. Det vanligaste sättet absolut är att använda det grafiska gränssnittet för att hantera de virtuella maskinerna, men vi kan också göra det via kommandoraden eller via ett webb-API. Kommandon, ja. Tänkte vi kunde ta och bara titta på några saker som du kan göra via kommandoskalet. Alltså, nu är vi i kommandoprompten på den fysiska maskinen. Om du exempelvis har installerat VirtualBox med Linux i på en Windows-dator så är det då Windows-terminalen som du använder för att ge de här kommandorna. Kommandot heter VBox Manage och exempel på saker vi kan säga är VBox Manage, show VM-info, my server. My server är namnet på min server helt enkelt. Jag kan säga VBox Manage modify virtual machine och namnet på maskinen och säga att antalet CPU:er i maskinen ska vara 4. Eller om jag vill skapa en ny disk så kan jag säga VBox Manage create medium och skapa ett nytt medium med till exempel 1 GB, så skapar jag mig en 1 GB disk. Jag kan göra snapshotar på en viss maskin genom VBox Manage. Så i princip allt, eller allt plus lite grann till som man kan göra i det grafiska gränssnittet kan du också göra med hjälp av kommandot. Och nästan allting döljer sig bakom kommandot VBox Manage. En inte helt ovanlig sak som man vill göra på en virtuell maskin är att lägga till en ny hårddisk. Du har din filstruktur, men du känner att det hade nog varit bra om vi hade haft till exempel home-katalogen på en separat hårddisk eller temporära filer i temp-katalogen på en separat hårddisk. Allt för att kunna låsa ner den temporära katalogen eller separera användare på hemkatalogen. Att göra en ny hårddisk på en fysisk maskin involverar ju att man måste ju springa iväg till affären och köpa hårddiskar och sen får man stänga av servern och ta fram skruvmejsel och tejp för att få fast den här hårddisken. Mycket, mycket smidigare i den virtuella världen. Vi klickar helt enkelt och skapar oss en ny disk. Säger vilken dator som ska få tillgång till disken och monterar disken där vi vill ha den. Vi har nämnt Guest Editions eller lite tidigare här. Tänkte nämna det lite grann mer. Guest Editions eller VirtualBox Guest Editions som programmet egentligen heter består av en hel drös drivrutiner som gör kommunikationen mellan operativsystemet på den fysiska datorn och operativsystemet i den virtuella maskinen avsevärt bättre. Det är ingenting man måste använda sig av. Det mesta fungerar precis lika bra som vanligt. Men speciellt för grafikintensiva saker så kan det vara en mycket, mycket god idé att installera Guest Editions. Om du vill använda din dator på ett effektivare sätt, om du vill göra din virtuella maskin i en lite mer professionell kontext, kan jag definitivt rekommendera att man installerar den här Guest Editions. Ytterligare fördelar du får med Guest Editions är en extern nätverkskontroll så att du kan hantera nätverket på ett centraliserat sätt för alla dina virtuella maskiner. Guest Editions är grundpaketet som du vill installera ihop med VirtualBox i många, många fall. Utöver Guest Editions så finns det ytterligare ett paket som man kan installera. Ytterligare en programvara. Den programvaran heter Extension Packs. Och Extension Packs är en samling av
vad ska man säga, nya saker som du kan använda dig av. Saker som man troligen inte behöver, men saker som finns att tillgå, saker som kan göra den virtuella maskinen bättre. De ligger i en så kallad extension pack. Saker som du kan få med en extension pack är till exempel USB 3-stöd. Du kan låta webbkameran köra pass-through, det vill säga direkt kommunicera med din virtuella maskin. En webbkamera är ju en hårdvarupryl och du kan med ett extension pack till exempel låta webbkameran kommunicera direkt med din virtuella maskin istället för att göra något annat. I normalfallet skulle ju webbkameran varit kopplad till den virtuella maskinen som i sin tur är kopplad till den fysiska maskinen. I extension packet så löser vi det genom att helt enkelt låta hårdvaran, den fysiska, och webbkameran kommunicera med varandra. Vi kan kryptera diskar och mycket, mycket annat med hjälp av att installera det här extension packet. Normalt sett så är dock extension pack ingenting som vi behöver. Det är för att använda en virtuell maskin mer på skrivbordet, så att säga. Att ha en skrivbordsmiljö som är en virtuell maskin egentligen. Att minska gapet mellan den fysiska och den virtuella maskinen. Dags att pröva på lite grann som har med sånt där att göra. Jag tänkte vi tar och ger oss in och testa och skapa lite hårddiskar och mappa upp dem och lite annat smått och gott. Så det tar vi och kör på nu.